Vilken revansch vi fick i helgen. Solen, värmen, sommarkvällarna. Håller ni med mig? Vi testade på båtlivet och en kväll så hamnade vi spontant på en bryggmiddag med okända människor. Vi skrattade, pratade om livet, helt opretentiöst, men så äkta. Och när jag la mig den kvällen så kände jag att det där var psykologisk trygghet. Men jag har också fått känna på motsatsen, som på ett bröllop, vid ett stelt bord, där samtalen fastnade vid ytan och jag kände mig rädd för att säga fel. Men vad avgör egentligen skillnaden? Varför vågar vi ibland vara öppna och ibland inte alls? Och varför vågar vi inte alltid fråga när vi inte förstår? Det handlar om psykologisk trygghet och idag ska vi ta reda på hur vi skapar miljöer där människor vågar vara just människor. Jag heter Charlotta Granström, leder Winning Temps Lunch and Learn och idag är det säsongens sista samtal innan sommaruppehåll. Och jag tror att ni tycker att det är minst lika roligt som jag att få träffa dagens gäst. Vissa kanske redan har lyssnat in henne i stora poddar som Framgångspodden, Lyckopodden, På jobbet-podden med fler. När jag lyssnade in henne första gången så blev jag så inspirerad och i mina ögon så är hon en av de bästa när det kommer till ämnen som ledarskap, kommunikation, självledarskap. Hon är författare, föreläsare, har blivit utsedd till årets talare. Varmt välkommen Kristina Steli! Nej men alltså ja vad de är här! Underbart! Det där hade vi tränat på väldigt många gånger kan jag säga i mitt inhopp. Gick det bra? Såg det bra ut? Det blev väldigt häftigt blev det. Eller hur? Jag är så glad när jag hör alla som är överallt i Göteborg och i Alicante och i Flen och vad det var. Det är häftigt att vi kan koppla upp oss så här. 10 år tillbaka i tiden så var det ju ingen som riktigt tänkte på det sättet. Så jag är glad att få vara här. Tack för en fin inbjudan och introduktion, Charlotta. Så härligt, och jag håller med dig. Och jag fick lära mig på en retorikkurs ibland att man ska påpeka det uppenbara. Så jag tänkte att jag river av den på en gång. Ja, så du undrar lite grann, nej men det måste vi måste vi berätta väldigt snabbt. Och nu har vi mycket viktiga saker att prata om. Men saken är den att jag har opererat en näthinneavlossning. Så det blev akut operation och det var på nationaldagen som jag låg neddrogad i ett operationsrum i 2 timmar medan de skar i mitt öga. Så varsågod för den infon. Jag ska på återbesök imorgon så får vi se hur det har gått. Men sånt är det, eller så kan det bli. Det blir aldrig någon bra tid för såna här saker. Annars så lever jag i hela landet i mitt yrke. Reser upp och ner. Det är fantastiskt på våren att få resa till Lund där jag hörde att någon satt och se hur rapsen blommar när man kör eller när jag åker mellan de här platserna jag ska föreläsa på. Och sen veckan efter så är jag uppe i Arvidsjaur och där är det inte någon raps överhuvudtaget för där är det fortfarande snö. Så jag får liksom under våren och hösten så får jag uppleva de här skiftningarna hela tiden. Men annars så bor jag i Stockholm. Jag har 2 döttrar, en som bor i Rom och en som bor i Stockholm. Och sen är jag mormor till en liten hund som heter Elliot. Underbart. Ja. Du Kristina, du som reser så mycket, föreläser om välmående. Jag har lyssnat in dig, det är mycket självledarskap. Har du några superrutiner som du brukar anamma på morgonen? På morgonen, Hur alltså jag är ju lite motståndare till rutiner eftersom det gör att hjärnan blir lite soggig om vi har för många rutiner. Det ska vi inte ha. Jag har till exempel aldrig GPSen på. Det är ett jättebra tips för att hålla hjärnan i trim. Tänk själv istället. Men jag har en rutin som är svår. Den tar jag faktiskt inte bort. Och särskilt när vi har
krig och oroligheter i världen så är det viktigt att hålla kvar vid vissa rutiner så vi får den här tryggheten. Jag går upp på morgonen. Det första jag gör är att hälla upp 3 kaffekoppar vatten i min Mini Mocha Master, 3 rågade mått med kaffe, sätter på den, brer en Vasaknäcke med generöst med både smör och ost, tar en servett och går in och sätter mig och äter upp den mackan, tittar på nyheterna. Först kollar vi 4:an och sen kollar vi 1:an och sen går jag tillbaka ut i köket och hämtar kaffet. Jag kan inte dricka kaffe före mackan. Jag kan inte äta mackan om det inte är nyheter. Och alltså det är så, det är väldigt rutin för mig. Där blir jag lite så här, jag kan till och med när jag är ute och reser så köper jag med mig Bregott och ost och en Vasaknäcke och neskaffe för jag litar inte på frukosten sådär. Så att det kan jag ha liksom i väskan och så stannar de mig i security och frågar varför har du ett paket Bregott och då säger jag att ja, det är livets nödvändigheter i tider av krig och kris så måste man åka med Bregottpaket. Så det är min superrutin. Alltså, sen behöver inte alla gilla den, men det är den som gör att jag kommer igång på morgonen. Då tycker jag vi sammanfattar det som en superrutin. Ja, det gör Wow, det. Ja. häftigt. Ja. Idag ska vi prata om psykologisk trygghet, Kristina. Ja! Hur ska vi börja? Ja, men alltså, ja, för det Vad första är så är det ju... psykologisk trygghet? Vad sa du? Vad är psykologisk trygghet? Ja! Ja. Eller hur? Vad fan är det för någonting? Det är så, vet du, när det kommer ett sånt här modeord, nu har man pratat om psykologisk trygghet sedan 60-talet. Men för en tid sedan, så i vår mera moderna tid, så var det en kvinna som heter Amy Edmondson som satte ljuset på det här och förklarade det lite mera i detalj. Men sen kommer alla som vill, du vet så här, tjäna pengar på det, psykologisk trygghet, då ska du ha den här modellen, då ska du tänka så här, de 5 C:na. Och då brukar jag säga keep it simple. Alltså gör det inte svårare än vad det är. Det handlar om att du ska känna dig trygg i en miljö. Och det var så fint när du beskrev där inledningsvis att du sitter på ett bröllop vid ett bord där alla liksom är, där kan man inte räkna med att det finns någon trygghet för ni känner inte varandra och det kanske är någon som inte ens vill vara där. Någon känner sig ful i sin klänning och någon känner att liksom smokingen sitter för hårt och någon är röksugen. Liksom. Så det blir ju inget sådär, men nu om vi pratar om psykologisk trygghet på jobbet, då blir det riktigt allvarligt. Och även psykologisk trygghet, vi kan dra det lite grann senare i en privat relation. Men på jobbet så handlar det om att du ska få göra misstag utan att någon liksom håller det över dig så här. Du ska kunna göra misstag. Du ska kunna göra misstag utan att Roffe eller Ulla säger det 2 månader senare att ja, det var väl Kristina där som stoppade in laptopen i diskmaskinen, var inte så smart. Grejen är att om jag inte känner att jag får göra ett misstag så kommer jag inte berätta nästa gång jag gör ett misstag. Och det är förödande. Det är förödande. Jag tänker, jag får ju träffa många olika företag och de allra flesta ledarna som jag träffar säger att de har en väldigt hög psykologisk trygghet. Och vi kan faktiskt mäta det i vårt verktyg också. Och det har kommit sig att jag vid flera tillfällen har kunnat se då och mäta detta och att man i upplevelsen känner att man har en hög psykologisk trygghet, men den verkliga känslan är att det inte finns. Nej, Är precis. det här någonting som är vanligt? Det är det, absolut. Det är det jag menar. När det kommer sånt här begrepp så slänger man sig med det lite grann och så ska man mäta psykologisk trygghet utan att definiera vad det är. Det är därför jag vill göra det så enkelt som möjligt. Så nummer 1 så ska du kunna göra misstag. Nummer 2 så ska du kunna ta upp problem och tuffa saker. Du ska kunna ifrågasätta, men vänta lite nu. Om vi gör så där nästa månad, är det verkligen det bästa sättet? Du ska kunna ställa frågor i det här teamet utan att någon himlar med ögonen eller som en kille på en arbetsplats sa till mig.
Och jag glömmer aldrig honom. Det var en relativt ung kille och på kafferasten så sa han så här att jag kommer att säga upp mig. Jaha, sa jag. Oj, har du fått något nytt jobb? Nej, men jag vill inte vara kvar här, sa han. Okej, är det något som har hänt, sa jag. Nej, men alltså, jag ställde en fråga till en av mina kollegor. Jag är ju nyanställd, sa han. Jag har jobbat här i 2 månader. Och så ställde jag en fråga till en av mina äldre kollegor. Och då så sa hon att det borde väl du veta som är helt nyutexaminerad. Mm. Och i det avseendet där så kommer den killen aldrig att komma tillbaka och ställa en annan fråga någon annan gång. Och det är förödande. Jag har en del liksom exempel på där det har gått rent åt helvete. Så du måste få göra misstag, du måste få komma med förslag. Du måste komma med, alltså, känner du att du kan, vet du, alltså jag tycker, ska vi inte ha blåa gardiner i lunchrummet? Det är så snyggt med blått. Och då får ingen i gruppen himla med ögonen, för det är oftast där som den psykologiska tryggheten först får pyspunka. Det där lilla subtila. När någon säger, men gud alltså, har du inget annat för dig än att hålla på och tänka på vad vi ska ha för gardiner? Är de flamsäkra ens? Alltså vi är ju en kommun, då måste vi göra en upphandling. Har du tänkt på det? Då kommer jag aldrig tillbaka med ett annat förslag. Ett förslag som kanske har en annan betydelse. Och jag brukar dra det till att hur vi behandlar barn, och jag vet att nu tycker jag barn är mer intelligenta än många vuxna, men och om du har ett barn, alla vet hur en 4-åring ser ut, och en 4-åring kommer och säger att vet du, jag har ett förslag, ska vi inte gå ut på picknick? Och du säger till den här ungen bara, vad är det dummaste jag har hört? Va? Hur fan kan du komma på en sån jävla idé? Då alla bara, nej men så kan man inte göra. Nej exakt, men du gör inte så mot vuxna heller. För då kommer det barnet aldrig tillbaka. Jag vill inte ge dig ett förslag till för att du dissar mig. Eller om jag gör misstag. Mamma, jag har spolat ner en kanin i toaletten. Om du blir förbannad då, så här, du dum. Alltså, då kommer han eller hon inte tillbaka när de har spolat ner syskonet. Nej men alltså du fattar, det är så basalt. Så du måste kunna göra misstag, du måste kunna ta upp problem. Du får absolut inte prata negativt om kollegor där vi har psykologisk trygghet. Det får inte förekomma. Negativt snack, då har vi inte den tryggheten. Så då får man ta bort det. Det här är ett team där ingen underminerar dig. Ingen underminerar dig. Ingen säger att ja men alltså Kristina, det där var väl ändå ditt ansvar. Va? Det borde ju du ha sett. Alltså det där problemet borde du ha sett. Det är absolut inte så att man gör så. Jag kan be om hjälp, och det här är också viktigt, att alla måste vara inkluderande. Och där är det lätt att tänka, ja men jag är ju inte rasist, var det någon som sa. Nej men det handlar inte om det. I första hand. Det handlar om inkludering i helhet, som en helhet. Att inkludera en människa som är nyanställd som kanske är 23 år. Som kommer med ett förslag, och då var det en som fick en i den åldern vid det tillfället som berättade för mig, så fick hon höra så här av någon äldre. Ja, det märks att du har inte jobbat här så länge. Är du med? Det är de här små sakerna. Så därför vill jag vara noga med att gör det enkelt. Känner du dig trygg där du befinner dig? Nu kommer det upp en sån här Jag tänker, vems ansvar är det då att liksom hålla liv i en psykologisk trygghet på jobbet? Ska vi inte fråga de som lyssnar? Ska vi göra det? Ja. Ska vi göra det? Ja. Gud, det här tycker jag är så roligt. Ja men de måste också vara med. Då sitter de där och dricker kaffe och det är bara jag som håller låda, eller de äter lunch kanske. Det skulle vara spännande att veta vad alla äter. Men alltså, att psykologisk trygghet, vems ansvar är det? Ja, det kan man verkligen undra. Nu gör jag så här. Vad kör vi då? Chefens? Ja. Medarbetare? Är det chefens ansvar? Är det allas ansvar? Är det HR-ansvar?
HR-ansvar. Ja, alltså den som har personalansvaret, den som betalar löner eller den som på ett större företag har ansvar för HR då, Human Resources etc. Nu sharear jag här. Kolla, Eller är det... älskar våra lyssnare för de börjar ju redan. Nu skickar jag ut en poll och nu är Kristina med ljud av här. Nu hoppar hon ur. Vi ser medarbetarens ansvar, chefens ansvar. Ska vi se, medarbetarens ansvar. Den leder stort faktiskt. Chefens 32%. Då kommer du tillbaka Kristina. Det var inte jag som kastade ut mig själv. Nej, okej. Det hände när du tryckte ut hela omröstningen. Jag tror det blev Ja. överbelastning på nätet. Nej, jag skojar bara. Berätta, vad säger de? För vi har inte så mycket tid. 71% tycker att det är medarbetarens. 27% tycker att det är chefens. 2% tycker att det är HRs ansvar. Ja, men Alltså, medarbetarens. Vi har ju en ledare här. 73% på medarbetarens ansvar. Ja, det är ju... Ja, men det Jag inser att ju... mitt alternativ med allas, det gick lite fort för mig där. Kom inte med. Men jag tänker att medarbetarens också inkluderar kanske att det är allas ansvar. Då. Ja, alltså i en grupp där man känner sig trygg, där är man nyfiken på varandra. Det är klart att chefen kommer att säga att här ska vi ha psykologisk trygghet och så har han eller hon 5 personer som inte är trygga i sig själva, som inte är nyfikna, som håller på med ett kroppsspråk som inte är okej. Då kan inte chefen inte komma in och styra upp en grupp och ändra på vuxna människor. Så det är allas ansvar. För att när vi då, om vi tittar lite grann på alltså det ska vara en grupp som är nyfikna på varandra, som ställer frågor. Om jag kommer och säger att jag vill sy gardiner till lunchrummet så kan man ställa frågor. Tycker du att vi behöver nya gardiner? Det behöver inte, alltså psykologisk trygghet är inte att säga ja till allting. Psykologisk trygghet är inte att undvika konflikter. Absolut inte. Men jag ska vara trygg i att inte känna mig bortgjord och dum. Att alla då måste ha någon form av självinsikt. Det säger ju sig självt då. Att då landar det här på alla. Vi tar några olika händelser. Vi tar bara för att liksom bildliggöra det här. Tänk dig att du, och det här tar jag ifrån sådana platser där jag har varit, några stycken. Tänk dig att du är på ett äldreboende. Där jobbar det människor för att ta hand om våra äldre och det är 4 våningsplan. Man har en teamledare på varje våningsplan och sen en chef. Och det är undersköterskor och vårdbiträden och det är sjuksköterskor. Någon får höra att en undersköterska tror att det förekommer felmedicinering på plan 3 i rum 104. Det är någonting som inte stämmer där. Och då säger den här undersköterskan det till ett vårdbiträde, säger vi. Och då säger vårdbiträdet, säg inte det till chefen för hon blir skitförbannad. Där har vi då kan jag ju fråga alla som lyssnar och fråga dig, är det bra eller dåligt för verksamheten? Inte så bra. Nej, så bra. Precis. Nej. Det är livsfarligt och det finns så många exempel ifrån verkligheten. Alltså Netflix, du vet, de började ju redan 1997 så startades Netflix och då började de med att skicka ut DVD-filmer. Du fick ett litet rött kuvert med en DVD-film och när du hade tittat klart på den så skickade du tillbaka och då kom nästa DVD-film till dig som du hade på din lista hos Netflix. En dag var det någon som sa så här, ska vi verkligen hålla på med det här? Eller ska vi bara lägga ner all verksamhet? Tänk om den personen inte hade vågat säga det, eller att någon inte hade vågat säga det. Då hade Netflix sannolikt inte varit där de är idag. De la ner DVD-verksamheten 2023, så det är inte så länge sedan. Du har Macchiarini. Jag sitter här mitt emot Karolinska. Den historien är
fruktansvärd. Mm. Och där handlade det också om att folk kände sig inte trygga. De kunde säga att de sa till, men de åkte ut. Och jag såg en film på just Netflix, tror jag det var, häromdagen, om Oceania. Du vet den här Just det. ubåten som skulle ner till Titanic. Kommer du Mm. ihåg? Mm. Som bara försvann. Och det är häpnadsväckande. För att det är den ena efter den andra larmar och säger det här kommer inte att gå. Och när de säger det så blir de förflyttade, dirigerade, de säger upp sig, de utsätts för utfrysningar och så vidare. Och det är därför så viktigt att vi, alltså, jag vet inte, det är liksom också det här att vi är människor. Och vi måste någonstans också erkänna det att vi vill, i alla fall de flesta, bli behandlade på det sättet. Att jag ska kunna få vara mänsklig. Och när jag satt och jobbade med det här för flera år sedan så insåg jag ju liksom att alltså, jag har ju varit i en lång relation där det inte fanns någon psykologisk trygghet. För det här kan man ju lägg det i vilken relation som helst. Ta en väninna, Mm. eller Mm. mamma eller pappa. I det här fallet så var det den som jag då levde med, och jag vet att om jag kom med förslag så var det så här, ja fast jag tror inte vi har tid med det faktiskt. Jag tror inte det. Och jag kommer ihåg en gång. Och jag kommer ihåg det, jag vet varför jag kommer ihåg det. Och det är ju för att det kändes så mycket i kroppen när det här hände. Vi satt med ett gäng människor på en restaurang någonstans i världen. De här människorna hade jag stor respekt för. Jag var en väldigt osäker människa då. Som inte höll mig själv särskilt högt. Och så var vi var där då som par, och jag kände liksom, jag vågade, som du sa om den här bryggmiddagen då, men det var liksom inte alls så, utan jag kände att jag behöver verkligen tänka efter, och jag försökte säga saker som de andra liksom, så att jag höll med lite sådär. Och så var det någon som sa, men gud vilken bra låt de spelar, vem är det? Och då säger jag, för det var i restaurangen då, och då säger jag så här, ja men jag tror att det är Eartha Kitt. Och då skrattar han som jag är där med då. Så säger han så här. Ja, fast älskling, nej, det är Rod Stewart. Men alltså, nice try. Framför alla de här. Mm. Och jag minns det så väl. Och det är ju det här minnet med känslan där som sitter i hur jag blev tillintetgjord av den lilla. Du ser, jag sitter och stryks som bara gumman, stackars dig. Nej men alltså det är, och jag fick inte göra misstag, eller jag gjorde misstag, men det var så här, och det var liksom alltid när jag gjorde misstag så var det så här, oj hoppsan, där kom hon med sina Kalle Anka-fötter. Och det är det är ingen som vill känna sig otrygg på det sättet. Och på en arbetsplats så kan det bli väldigt, väldigt förödande. Jag ska kunna våga säga att jag tror att det där är Eartha Kitt. Utan att någon, eller vet du vad, testa. Charlotta, kan vi testa en grej? Är du redo? Här är jag. Ja. Här är jag, ja, jag är här. Alltså, jag tänker så här, om vi då på jobbet och så säger någon så här, alltså jag tycker att de som julpyntar före första advent, vilka jävla nollor de är. Skulle du våga på ditt jobb, och vi låtsas ta något annat jobb, inte det du har nu, ta något annat jobb. Skulle du våga på ditt jobb att räcka upp handen och säga, nej men jag gör det.
Det Du är frågar. det är där vi liksom Mm. är. Mm. Och då undrar kan vi inte kolla förresten? Jo, Pyntar du före jag första advent? skickar ut den nu. Gör du? Folk är så snabba, de är så snabba. Men Charlotta, pyntar du före jul? Eller före första Ja, advent? ja, jag gör det. Jag Ah, gör det. Jag pyntar andra veckan i november. Jag nej, läste någon studie att nu den som måste jag stänga jul. av den här sändningen. Nej, jag skojar bara. Ja, men det är underbart. Nu har vi lite rollspel här. Ja, ja, Okej, ja, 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 du ja. pyntar andra 89% veckan i november. tycker att jag är okej. Ja, och bara 13% tycker att de vill lämna. Vill de lämna? Nej, stanna kvar! Jag är på er sida. Nej, men grejen är ju så här. Nej, men det här är så. Men ta en sån här enkel sak. Som jag sa då, så behöver man i en grupp där man har en aktiv trygghet, så ska man vara nyfiken, ställa frågor. Man får aldrig anklaga, inget negativt snack och man måste vara engagerad. Och då kan vi Ja. tänka, och inget kroppsspråk. Så vet du säger så här, jag tycker ju att man ska börja för min del, inte en jävla stjärna uppe före första advent. Alltså verkligen inte. Jag kan så här, arga blicken mot Jaha, du är en grannarna mitt sån. emot. Så jag bara, nej, alltså, hallå, folkomröstning. Men nu säger vi så här att vi har det här scenariot. Du säger att du pyntar andra veckan i november. Jag måste vara nyfiken, ställa frågor, inget kroppsspråk. Jag måste vara engagerad och inte snacka skit. Så vi tar det exemplet. Kroppsspråket, jaha, va? Va? Pyntar du före? Jaha. Ja, Där andra har du ett veckan. exempel. Det här andra exemplet då, nyfiken ställ frågor, där vi har en trygghet. Då behöver jag vara där och säga, gör du? Men det gör inte jag. Berätta, varför gör du det? Alltså, är det liksom någon anledning? Gjorde ni det när ni var lite små? Eller? Inte värdera, bara ställ frågor. Bara ställ frågor. Har du då, för jag har ju kartonger i källaren så står det ju första, andra, tredje, fjärde advent. Hur är det på dina kartonger då? Står det liksom första veckan november, andra veckan? Är du med? Det är att vara nyfiken, om jag nu bara överdriver lite grann. Och sen inget skitsnack. Inget skitsnack. Och då är det väldigt enkelt att se att om man har det, då är det pyspunka om någon går i köket. Alltså, hörde du att Charlotta hon pyntar andra veckan i november? Ja, det är ju inte ens, alltså, det är ju sportlovet är ju inte ens, alltså höstlovet är inte ens klart. Hur fan kan man göra så? Det blir ju ingen stämning överhuvudtaget, stackars hennes barn. Är du med? Jag har fått med hela gatan, Kristina. Ja, nej men alltså Ja. har du fått med dig hela gatan? Jajamensan, Nej, jag dör, jag älskar alla faller för grupptrycket. Nej men alltså, om vi tar det lilla exemplet så är det ett sånt, förstår du var jag är någonstans? Ja, jag är nyfiken på egentligen två perspektiv då. Den ena delen som jag tyckte var väldigt intressant som du lyfte. Okej, vi har en ledare som ger möjlighet för psykologisk trygghet. Men vi har i ett team av 10 personer, 3 stycken som är dummande, snackar skit. Hur ska gruppen, chefen, organisationen hantera den gruppen? Eller de 3 personerna? Hur utbildar man i psykologisk trygghet? Det kan ju räcka med en person. Vi säger att det är en också. person. Hur ska man hantera det? Får jag bara fråga först, hur blev ställningen? Ställningen blev att det var helt okej. Jag kände mig väldigt trygg. 88% tycker att det är okej och 12% tycker som dig, jag. Kristina. Ja. Vi är en minoritet, men vi är starka. Okej. Vet att jag har en granne som har stjärnan uppe året runt. Jag har gett upp. Är det så? Ja, den hänger året runt. Jag tänker, men, så ser du den inte? Eller vad är ditt problem? Ja. Nej, det här är jag skriver faktiskt om det på LinkedIn i dagarna för att det är någonting som förvånar mig väldigt mycket att vi tillåter oss att bete oss som barn på en arbetsplats.
Och jag menar inte det i ett negativt avseende, alltså att barn skulle vara, som jag sa, men att vi har lite det beteendet. Vi tillåter att folk tar saker personligt, att man känner sig lite lättkränkt eller ännu värre att man tar ett informellt ledarskap genom att snacka skit. Och när vi snackar skit då handlar det bara om att vi vill ha uppmärksamhet och makt och bekräftelse. Det är viktigt att komma ihåg. Mm. De här 3 personerna, om de får fortsätta så kommer det att påverka hela gruppen. Och allt för många gånger när jag pratar om stressrelaterade sjukskrivningar så handlar det om att man inte mår bra i arbetsmiljön, den psykosociala arbetsmiljön. Det handlar väldigt sällan om jobbet, vilket förvånar mig. Det handlar väldigt sällan om jobbet. När vi pratar om, det finns en studie som är gjord på Malmö universitet där man tittade på vad kommer psykisk ohälsa på arbetsplatsen ifrån. Och då var det nummer 1 att man inte säger hej till varandra. Nummer 2, att man snackar skit, att man pratar negativt om varandra, att man undanhåller information, att man exkluderar varandra ifrån fika. Som typ så här, alltså vi frågar inte Charlotte om hon ska dricka kaffe för hon bara pratar om sin julpynt, jag orkar inte. Det är så här varningsflagga. Och att man avhåller sig från välförtjänt beröm. Ingenstans så stod det i den här studien att psykisk ohälsa har att göra med arbetsbelastningen, utan oftast handlar det om våra relationer på jobbet. Och det tycker jag borde vara det enklaste, om alla bara är trevliga mot varandra. Men när man har då, om vi går tillbaka till den här gruppen som du nämner, så har man 1 eller 2 eller 3 eller flera som har, de ser till så att här kommer det aldrig att finnas någon psykologisk trygghet. När jag kliver in i en sån grupp, det var inte alls länge sedan jag gjorde det, så känns det i hela rummet. Hela rummet. Och det är en obehaglig känsla att stå i en grupp där man ser, eller jag ser att chefen har absolut ingen makt i det här rummet, utan det är de 5 var det då som satt i ett hörn och himlade med ögonen under framförallt chefens dragning. Det är en ledarfråga. Du måste som ledare ta tag i det. Och det behöver man göra och inte låta gruppen sköta det. Jag har träffat chefer som har sagt så här att nej men jag vet att vi har lite problem med honom eller henne. Men jag har sagt att det får de lösa själva. Jag har inte, det är tjafs. Det är inte okej, för då skapar du en grogrund till en konflikt. Den personen som vill att det här beteendet uppmärksammas har ingen utbildning i hur man tar hand om sådana här saker. Är man ledare så ska man ha det. Och har man inte det så får man skaffa sig själv det. Nummer 1, att ledaren adresserar det här problemet med en och en. Kom ihåg att den här personen, om jag nu tar en person som obstruerar och gnäller eller pratar negativt om sina kollegor eller så. Den personen har ett problem själv. Någonstans är det någonting som hos den personen skaver. Är oftast, alltså, man kanske känner att man inte har kommit så långt i livet som man skulle vilja. Man kanske känner att jag borde fått chefsjobbet istället. Eller vad tror du, Charlotta? Alltså det är såna här saker som Men jag håller med. Jag försöker. Det är livet. så roligt. Det sa du till mig, att man relaterar alltid till sig själv. Men jag försöker Ja. se till situationen där jag har varit. Och det är precis som du säger. Det här är ju ofta människor som faktiskt inte mår så bra. Eller hur? Och det smittar. Känslor smittar ju. Det gör ju det. Och det är ju okej att inte känna sig nöjd med, alltså att vara besviken över att, eller så här att, nej men alltså, jag ville ha lunch and learn och så fick Charlotta det. Och så börjar man, det är okej att vara besviken, men du får inte låta det påverka dig på det sättet. Då måste du reda ut det själv. Det är därför jag pratar så mycket om självledarskap. Men den här personen har då ett problem eller någonting som skaver. Och det får chefen i så fall kolla. Så tycker jag att man som chef ska säga så här, typ använda lite smarta, inte så här, det här får du sluta med. Utan fråga, vad tycker du att du har gjort för att det ska bli en härlig arbetsmiljö i den här gruppen den här veckan? Hur har du bidragit till det?
Det är ju liksom, då får man ju se lite grann vad man har för självinsikt och det kan säkert vara så Mm. att den personen Mm. säger så här: ja, jag har gjort vad jag kan, Mm. men det är ingen annan som gör någonting. Och så får man se, vad har du gjort för någonting? Berätta. Har du gett någon beröm eller har du liksom hjälpt till? Har du underlättat jobbet för någon annan kollega? Hur har din vecka sett ut? Och sen fick jag ett jättebra förslag ifrån en person som jag har en del kontakt med och hon är chef och hon sa så här: man kan också fråga den här personen eller säga så här: vet du, enligt avtalet som du och jag har med varandra, anställningsavtalet, så har jag betalar dig 100% i lön. Jag upplever inte att du levererar 100% de arbetsuppgifterna som du har. Hur Mm. ser du på det? Det är också någonting, så man får liksom diskutera, men på riktigt, ska jag betala? För forskning visar att den här attityden som du har, den gör att det blir lite jobbigare för alla att jobba här. Det blir lite jobbigare för alla att jobba här med den attityden och det beteendet som du har. Och det påverkar resultatet och det påverkar våran framgång på marknaden. Det påverkar våra patienters välmående. Det påverkar barnen i gruppen eller vad det nu skulle kunna vara för jobb. Sen så tycker jag också att man som chef kan säga så här att vet du, jag behöver dig här. Jag behöver dig här. Jag behöver din energi för att vi ska kunna ta oss framåt. Mm. För Så att ofta är ju man det här får... personer också som kan få med sig andra, menar jag. Som får med sig andra. Mm. Ja, det är ju precis det, att man får med sig andra och där är skitsnacket en väldigt effektiv ett effektivt maktmedel. För när man snackar skit då har man liksom, man har en egen liten lägereld som man sitter runt och såg du nu vad hon gjorde? Det är så typiskt när hon gör sådär. Alltså, nu var han sån igen. Det är så, jag håller med. Och så förenas man liksom runt någonting. Det är fortfarande inte, alltså för det första så, jag måste se på mig, vad bidrar jag med det här? Tillåter jag det här? Som medarbetare också att säga att nej men hörni, kan vi inte bara sluta snacka skit? De gör så gott de kan. Alltså så att man också tar en ställning. Men det är också en ledarskapsfråga. Vad säger folk i chatten? Jo, nej men håller med dig. Och ja, jag har fått frågor om det här spelas in. Det spelas in och det kommer skickas ut. Jag funderar på, vi har perspektivet där vi har en medarbetare som inte är psykologisk trygghet. Det blir chefens ansvar att faktiskt feedbacka, arbeta med det här. Men vad gör vi ifall det är åt andra sidan då? Chefen ger inte Oj. utrymme för att ha psykologisk trygghet. Nej. Hur ska man ta sig an det? Hur kan en HR ta sig an det? En ledningsgrupp, hur ska man göra? Det är en fråga som är läskig att behöva ens liksom reflektera över. För som ledare så upplever jag att man alltid behöver, alltså, du behöver ha en god självinsikt. Du behöver vara riktigt duktig på att vara sårbar och visa dig sårbar. Du behöver vara riktigt duktig på att veta varför ska jag följa dig. Det handlar ju om att leda andra människor. Det handlar inte om att vara chef utan att leda andra människor. Jag skulle säga att en chef eller ledare som beter sig så behöver ha lite mera utbildning. För att det är inte okej. Och jag ser alldeles för ofta att man får ett chefskap eller en ledarroll för att man har visat framfötterna eller är populär på jobbet. Eller för att vi inte har någon annan. Och det är så här, nej men det är förödande. Alltså lite grann så här, Kristina, du som är så trevlig, ska inte du bli chef? Vi hade tyckt att det var jättekul om du var chef. Och så kunde vi ha kaffe, liksom fika på onsdagar 3:00. Det här ser jag allt för ofta och framförallt inom vård och omsorg och barn och förskola. Eller barn och utbildning. Och det är inte okej. Som chef måste du veta vad krävs det utav mig för att jag ska kunna leda en grupp. Och det som är spännande och läskigt är att när jag kommer ut och får träffa arbetsgrupper så ser ju jag exakt, det rinner neråt. Det rinner neråt. Jag hade en gång så skulle jag vara... Du menar beteenden då?
Vad sa såklart. du? Ja, beteendet rinner Ja, med åt det. ja, Ja. ja. Alltså beteenden, precis. Mm, Och mm, not in a good way om man säger så mm. alltid. Men ja, men alltså, det finns så många exempel och nu har vi inte så mycket tid kvar. Men jag ska ta ett exempel. Jag Ja. föreläste ute Men på precis, för vi har fått en fråga om fler exempel. fler Vi med. exempel. Okej. Ja. Jag föreläser ute på Yasuragi i Hasseludden. Det är ett jättetrevligt ställe. Alla konferensdeltagare sitter i morgonrock. Väldigt spännande. Det finns inga hallongrottor men det finns bark att fika. Det är så här hälsosamt. Och det i alla fall. Och då så skulle jag komma dit och då var det en förskola. Chefen hade sagt att det snackas så mycket skit på det här stället. Du måste komma hit och styra upp det. När jag kommer in i lokalen, det är ungefär 50 personer, det är en stor förskola. 50 personer som står i rummet och så kommer jag in och så möter chefen mig. Hon möter mig och hon går ifrån gruppen där hon har stått och så tar hon mig runt axlarna, vänder mig så att jag har ryggen emot alla och går ut ur rummet och viskar med mig. Jag vet inte om ni förstår, jag brukar visa det här. Vad hon visar är att det är okej att prata bakom ryggen. Att inte Ja. prata med varandra utan prata om varandra. Hon exkluderar sig själv ifrån gruppen. Det blir psykologiskt uppenbart att här kan vi inte prata öppet med varandra. Och nu kommer föreläsaren, då ska jag ta hand om henne. Istället för att välkomna mig in i gruppen och presentera mig för sina kollegor så gör hon precis det som är anledningen till att jag är där. Hon sanktionerar att det är okej att prata bakom ryggen. Och hon himlade med ögonen också åt sin personal. Så att det finns, när hon hade ryggen emot dem. Så att det finns, och det är ju liksom absolut. Eller en chef, det här var en man, en ung man, eller ja, ung, allt är relativt. Men i mina ögon är alla unga, höll jag på att säga. Men i alla fall, han var så här, men vi har problem med stress. Det är inte stressigt överhuvudtaget här. Absolut inte. Så att det är liksom, det måste vara någon mindset. Så det får du komma hit och reda ut. Ja, så när jag har mina förberedande möten, eftersom ingen föreläsning är den andra lik, så jag måste ju liksom kolla vad den här gruppen behöver. Då visar det sig, och det här berättar han helt så här, för jag frågar lite grann hur ser det ut och ledarskapet, hur funkar det och bla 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 och så. Ja, men jag tar ansvar för att alltså, jag är jävla, jag har ju 2 barn men alltså det hindrar inte mig från att jag tränar varje lunch. Så det är bara att göra liksom och sen cyklar jag till jobbet så att det är ju 5 mil man klipper där på till och från jobbet så att man kommer dit, duschar snabbt och så sitter man vid bordet när klockan är 7:30, inga problem alls. Så frågar jag lite grann så här, då börjar jag ana så här, och hur ser en mailpolicy ut då? Ja men alltså vad fan, alla får ju svara om de vill. Det behöver de inte göra. Men skickar du mejl efter arbetstid? Ja men alltså jag jobbar. Men om jag skickar mejl klockan 11 behöver de inte svara. Det är ju deras ansvar. Och jag bara, alltså vänta jag ska bara hämta en spegel. Lite grann för den här personen, han sanktionerar ju en miljö och ett beteende som är för andra väldigt stressande om man inte är kanske då en elitidrottsman som gillar att sitta uppe till klockan 11 och skicka mejl om hur protokollet ska liksom arkiveras dagen därpå. Så att det är så viktigt att veta att du inspirerar hela tiden som chef. Och då inspirerar du till antingen ett negativt beteende eller ett positivt beteende eller en cool attityd, sårbarhet. Alltså om chefen säger så här, ja, men jag kan inte allt. Alltså jag vet inte. Då ger ju då får ju du det är så bra när man hittar chefer som förstår att sårbarhet är så viktigt. För att då får ju alla andra liksom känna att gud, det är okej att inte kunna allt i den här gruppen. Och också att man då känner sig behövd. För att om du är en chef som kan allt, då varför ska jag följa dig då? Du behöver ju inte mig. Jag tror som ledare, du är ledare hela tiden. Går du i korridoren så är det någon som du kollar på när du är ledare. Ja, men alltså, om ledaren går i korridoren och så bara, du, alltså Kristina, jag tar ditt glas för jag ska ändå till köket. Det är ledarskap på alltså excellent nivå. Så att en ledare måste förstå, varför ska jag följa dig? Hur behöver du bete dig för att jag ska följa dig? Och hur behöver du bete dig för att det ska bli en psykologisk trygghet i gruppen? Och nu kan vi ju komma till den avslutande frågan, vad fan ska det vara bra för då? Varför ska vi ha psykologisk trygghet?
Men innan du tar den, vi har en fråga i chatten som har kommit upp flera gånger nu. Ja. Ditt tidigare exempel med HR som leder ut dig från scen. Vad gjorde du? Hur hanterar du det? HR som vadå? HR som leder ut När du kom till skulle ha föreläsningen på och förskolan? ja, exakt. På Yasuragi? Ja, exakt. Ja, nej men det här var i ett rum Det där var alla kul. samlades och fikade. Så hon Ja. leder mig ut ur rummet för att tala om för mig var vi ska vara någonstans och hålla föreläsningen. Ja. Så det var liksom bara det. Men vad jag gjorde där var ju mer att jag tryckte extra mycket på att inte göra sådana saker. Tryckte extra mycket om kroppsspråk. Men då lämnar jag också en grupp, i det här fallet förskolepedagoger, barnskötare, med en chef som de inte behöver. Och om man har en sån chef, då behöver man inte, förlåt men snacka inte skit. Gå till chefen ovanför och säga att vi har ett ledarskapsproblem här. Det här är så var logisk, eller förlåt, vad heter det? Konkret. Inte jag har en känsla, vi tyck inte, utan bara säga att den här chefen gör si, den här chefen gör så, vi upplever inte att vi känner oss trygga och så vidare och så vidare. Så att man framför det. Men börja inte obstruera, det kommer bara bli sämre för alla. Och varför behöver vi psykologisk trygghet? Därför att om vi inte har det så kommer vi inte att trivas på jobbet och vi kommer inte att utvecklas. Vissa företag har en vinstdrivande syfte, kommer att hamna på efterkälken. Vi kommer inte att kunna komma på nya saker. Vi kommer inte att kunna växla om. Vi kommer inte att kunna få förslag att lära oss utav misstag. Vet att vi lär oss mer utav misstag än vad vi lär oss utav framgångar, så vi måste få göra misstag. Och det måste finnas en sån miljö där vi får göra det. Plus att vi lär oss mycket mera. Det här är så otroligt viktigt att vi förstår djupet av, men också att håll det enkelt. Gör det inte komplicerat. Släng det inte med massa så här, det handlar bara om det. Utan det handlar om mänskligt beteende, hur vi beter oss emot varandra. Och om du undrar vilket sätt som är okej, ta den här 4-åringen då. Ta den här 4-åringen och fråga dig själv, okej, om 4-åringen ska lära sig cykla och så får han en sån här cykel utan hjul. Eller alltså utan stödhjul. Hjul har ju cyklarna vanligtvis, men utan stödhjul. Och så ramlar ungen. Hur gör du då? Det är väl klart att du går fram och säger, upp igen, upp igen. Ja, exakt. Då försöker vi en gång till. Du säger inte till barnet så här bara, nej, det här gick inget bra. Du är ingen cykelmänniska. Vi får skrota det här. Du får gå resten av livet. Så fråga dig själv hur du skulle bete dig emot någon annan. Och hur vill vi själva bli bemötta? Och ge dig inte på jobbet förrän ni har liksom börjat komma dit hän. För att det kommer att vara någonting som är livgivande. Att jag får vara mänsklig. Att jag får vara mänsklig. Ja, jag älskar det här. Om nu sitter vi framför ledare, HR-personer, vi sitter framför människor som jobbar med människor. Om du skulle välja ut, säga 3 saker och så är du inte förberedd här, men du skulle välja ut en sak, det viktigaste som vi ska ta med oss från det här samtalet, vad skulle det vara då? Kolla på det igen. Kolla på det igen, så bra! Så bra! Nej, jag menar inte så. Nej, jag är inte så, där kommer jag vara lite så här tjurig. Jag är inte så förtjust i så här att, välj en sak. Nej, alltså det här är så komplext. Säg så här då. Nörda in dig på det här. Läs lite böcker om det här. Det finns så mycket spännande litteratur. Börja med Amy Edmondson. Hon är fantastisk. Den är rolig att läsa. Den är lustfylld att läsa. Jag är övertygad om att den finns som ljudbok. Ta semestern, och det här är också lite grann för att hålla hjärnan i form. Stäng av GPSen, plugga någonting bara genom att läsa. Så att du känner liksom att du blir insatt i det. Jag är övertygad om att alla som lyssnar här är ju ändå intresserade av ämnet. Och då finns det så mycket man kan ta reda på. Och det är... Va? Vad heter boken som hon skriver? Amy Edmondson. Googla hennes Edmondson Amy. Hon har skrivit flera böcker i området. Läs henne. Hon är underbar. Alltså det är underbart. Du kommer att
Nu är jag ju nördig, jag har ju liksom bara, eller jag har ju en hobby som är lite, jag älskar ju sånt här. Jag tycker det är så spännande liksom att studera med, ja där fanns det ingen psykologisk studie och där sitter du och snackar skit. Alltså för att lära sig om hur vi fungerar. Jag tycker att det är spännande. Så att det viktigaste, nörda in dig på det här för det är så jävla kul och spännande tycker jag då. Nörda in er. Det här måste vi lära oss. Och jag tror precis som dig Kristina, jag har ju lyssnat in dig så mycket. Du har en fantastisk, härlig podd. Tack. Man kan lyssna på övriga poddar på Kristina, lära sig jättemycket. Du får så mycket kärlek i chatten. Tack för idag. Givande som vanligt Kristina. Tusen tack. Och Kristina, jag kommer bjuda in dig och som vanligt alla andra till nästa avsnitt av Lunch and Learn. Det här är säsongens sista avsnitt. Det kommer dra igång igen i september. Där vi träffar Jens Näslund och Målfrid som är experter inom stress. Och vi ska prata om den blinda fläcken i förståelsen av stress och hur nya perspektiv kan hjälpa er att sänka sjukfrånvaron. Wow, det här vill ni inte missa. Tills dess så önskar jag er en underbar sommar. Kristina, jag önskar dig en fantastisk sommar. Så Tack detsamma. samtal, så härligt. Inspelningen kommer skickas ut. Och vi hörs av. Vi hörs och vi ses. Trevlig sommar, glad midsommar och allt. Glad midsommar och allt. Hej då.